analysen av samvariansen. Nej, det är inte rätt. Mitt liv är slut. Egon! Detta, det upphör aldrig att förvåna mig hur rörigt här är. Titta va på den där fula gröna fläcken där borta. Tack Peter, du är en verklig tröst. Det måste finnas en bättre metod att göra det. Ja, nu vet du i alla fall hur det känns. Så, har du kommit på något än Egon? Ja, hur länge dröjer det tills du blir normal? Normal är ju en ganska relativ term i ditt fall förstås. Jag ignorerar den kommentaren. Ekvationerna är klara och jag har en idé om vilken krets som måste göras om. Ray, jag behöver dig till det. Gör det? Men Egon, den där kabeln drog ju du. Kan inte du göra om det då? Jag menar, du tar Ray och det blir bara Winston och jag kvar. Peter, man kan inte göra precisionsarbete med ektoplasma på händerna. Okej, jag tar tillbaks det. Oroa dig inte för att bli en man kort. Jag hänger med när Ray jobbar. Värst var du tyst, Janine. Det är inget, Egon. Jag insåg bara att det är ditt inre som jag gillar. Någon som har en aning om vad hon snackar om? Inte vill jag. Okej, grabbar. Fortsätt med kriget. Jag har just stämt träff med en maskin. Vad är du? Vetenskapsman. Nej, du är slämbubbla. Jag börjar ta det här mycket personligt. Godis, jag vill ha godis. Nam, nam, nam. Vad vill jag säga? Jag ska ta mig ut ur slime snabbt. All right, jag såg er. Era huliganer. Yeah! Egon! Yes! Sikta innan du skjuter med den där, Egon! Jag försöker! Egon! Du, Egon! Hur gick det med det? Oj då. Jag hoppas Frey fixar maskinen. Jag tycker Egon blir mer och mer lik Slimer för varje minut. Tått lugnt, va? Finns det någon som kan göra det här med bakbundna händer, är det Ray? Så, ni hör ni! Oh boy, bäst att låta mig sköta snacken, Egon. Du har något i kikan, Egon Spengler. Så jag tänker ändra vår mötestid lite grann till just nu. Nej, vänta, det är inte rättvist. Rättvisa är inget för mig. Jag är här för att vinna, och det ska jag. Möt mig avtalat plats nu, annars förstör jag staden. Hör inte på honom, Slimer. Vänta bara precis här, okej? Möt mig avtalat plats nu, annars förstör jag staden. Hallå, grabbar, det här är Ray, kom. Peter, Winston, Egon, vem som helst. Det är Ray, jag upprepar, det är Ray. Toppen, Ray, du vet vad du heter. Kan du skriva det också för en guldstjärna? Oh boy, vad fint att höra din röst. Nu är problem, grabbar. Ray, det är Slimer, jag menar Egon, jag menar Sia. Jag vill rätta det där, det är jätteproblem. Blev du klar med att dra om ledningarna, Ray? Ja, jag tror det. Så länge Slimer är inom 20 meters radie kan det funka, tror jag. Bra, jag... Tillhör den här någon? Egon, det där har inte tillhört någon sig dinosaurer härskade på jorden. Vet ni, det är konstigt. Men i Slimers kropp smakar allting som kyckling.
Inte så illa. Smaka. Låt oss hitta slimer innan lilla Peter börjar kräka. Ensam som jag bad dig. Bra. Nu får vi se vem av oss som är det sant överlägsna intellektet. Då! Du var så modig förut. Vad har du att säga nu då? Ursäkta, jag hörde inte riktigt. Säg något. Vad? Vågar du håna mig? Vi måste göra något med den döda slimer, Egon. Vem det nu är. Jag retar honom. Ni tar hit min kropp och surrar fast den nu. Och nu gör jag processen kort. Hör upp, blötgärna! Här är jag! Va? Inte så smart så du stör. Det är mig du vill få tag i. Hajar upp! Din röst är detsamma. Men nej, det är inte möjligt. För litet huvud för att förstå vad som händer, va? Vem du än är, du vågar inte tilltala mig på det viset. Inte? Och boy, du är fläng. Jag gjorde just det. Vem du? Eller vad du är det? Ingen hånar skuggornas herre. Du dör! Kan inte skjuta på rörligt mål, va? Ganska rentfullt, va? Kom igen, ge inte upp. Du kan ta tur. Klart nu? Så klart det kan bli. Då kör vi igång då. Det funkar! Jag fick fast dig till slut. Du ska dö den dö, Egon Spengler. Avfångade! Här är jag! Förvånad! Jag förstår inte hur... Nej, just det. Du är för långsam för att fatta och undgå strålarna. Och därför förlorar du. Nej, det är rättvist! Det är rättvist! Ah! All right! Ingen är smartare än vår Egon. All right! Lycka höjdare! Underbart! Det gjorde du bra, Ray! Trodde aldrig du skulle hinna på maskinen klar i tid. Visst, så många ledningar, så lite tid. Hur kunde du vara säker på att koppla till allting rätt? Ja, instinkt antar jag. Man känner liksom på sig... Jag håller tyst om ni gör det. Visst. Okej, Slammer. De har gått. Schysst jobbat. Nam.